Hur många fonder ska man ha? Jättebra fråga! Och svaret kan vara en. Till exempel en globalfond. Här får man lite från hela världen även om majoriteten är placerad i USA. Men en globalfond kan absolut räcka som den enda fond man har. Vad ska man inte välja om man ska välja en fond? Ja, men då ska man vara nog försiktig. Till exempel, har man en Indienfond och investerar bara i den. Ja, men om det blir problem i Indien, då riskerar man att förlora sina pengar i allt större grad för att man har ingen riskspridning geografiskt. Eller att man investerar mot en bransch, till exempel ja, energibranschen. Blir det tufft för energiaktier och man har allt investerat i en och samma energifond, ja, då blir det tufft för den fonden ifall energipriser går ner och man förlorar pengar för man har allt i en enda sektor. Så det vi vill ha en spridning i dels geografi och i branscher och därför så kan man bygga en portfölj av fonder och faktiskt ha fler än en. Till exempel här så kan man börja med en globalfond, det vi hade som bas. Och ja, USA är ganska tungt i den, men vi kommer komplettera det. Därefter så kan man ha andra fonder. Till exempel lite Europa, lite Sverige och den här rosa, det är tillväxtmarknader. Det kan vara bra att lägga till tillväxtmarknader för att i globalfonden finns inga tillväxtmarknader Europa och Sverige-fonder finns inte heller i tillväxtmarknader. Så det kan vara bra att addera den för att få spridning mot till exempel Kina och Indien också. Sen har vi till exempel spetsfonder. Och här kan vi faktiskt ta, kanske inte hela portföljen, men en liten del av portföljen mot till exempel att man tror på läkemedelsbranschen och att man köper en läkemedelsfond. Eller att man tror på ny teknik och köper en teknikfond. Ja, men ni fattar, man kan välja och vraka hur man vill. Man kan också välja någonting helt annat. Alla de vi pratat om hittills är ju exponerade mot aktier. Man kan ju investera mot till exempel räntor. Och just att stoppa in lite räntefonder i en fondportfölj brukar sänka risken. För att då är det inte bara hur börserna går runt om i världen som påverkar portföljutvecklingen. Utan då får man också ett skydd av att räntor brukar gå bra även när det är tuffare tider på börsen. Men värt att tänka på om man har räntefonder i en sån här fondportfölj är att ja, man får ner risken, så det kan vara bra om man är ute efter det. Men ofta så blir det sämre avkastning över tid för att aktier bara är ett bättre tillgångsslag än räntor när vi pratar långa tidscykler. Så vill man ha någonting långsiktigt och är beredd att ta mer risk då kan det passa att ha en 100% exponerad mot aktier. Och så kan man välja att diversifiera sig istället med regioner och kanske krydda med en spetsfond. Och på det här sättet kan man bygga upp en fondportfölj som har bra riskspridning och väldigt bra riskjusterad avkastning. Vill man inte bygga upp sin egen fondportfölj, då kan man få en färdig fondportfölj att investera i, till exempel Nordnet One Offensiv. Här får man en exponering mot flera olika fonder i flera geografier. Indexfonder, så det är en ganska billig avgift. Det är 0,34% per år man betalar. Vill man inte bara ha aktieexponering och dra ner på risken, då kan man addera räntor. Och det här är färdiga portföljer, så du behöver inte göra någonting. Då kan man välja Nordnet One balanserad. Här är det 60% aktier, 40% räntor. Nordnet One försiktig, 30% aktier, 70% räntor. Och det var det om hur många fonder man ska ha. och Svaret är ja, från en till flera, beroende på vad du är ute efter. Vill man också sänka risken, då kan man välja att ha lite fler räntefonder. Och det är viktigt att tänka på risk. Att man har en fondportfölj som motsvarar den risk man tål och inte mer. Mer information om börsen, fonder, och aktier och annat finns på Nordnet Academy. Gå in där och läs mer så ses vi.